Detta är para ti, mamita. Hallå där, Håkan Hallin här från Thailand, Phuket och Patong Beach. Som ni ser så är det avspärrat. Ja, det är riktigt tråkigt. Men du, vad gör man då? Man kan ha roligt genom att göra som jag. Följ Jorge Hormigas på hans YouTube-kanal. Så blir det bra, ska ni se. Inga konstigheter. Hej. Yes, sorry. Kan jag se? Dags se. Håkan Hallin from Greek. No, it's from Thailand. Thailand. Hey. What happened, eh? Dags se, bravo, dags se. Hey, följ Mr. Jorge Hormiga. Jorge, följ han på YouTube-kanalen. Jorge.